bra Pippi. Fan. Dåligt. Nej. Nu på lite då. Var du med? Snabba på lite. Sådär. Jävlar! Gick det? Ja, fan, du slår inte också. Ja, nu får ni ta och lugna ner er. Lugna ner er. Vad fan? Vad är det där? Tufft. Det kommer emot oss! Va? Tufft, ja. Jävel! Vänta lite nu. Det rör sig för fan inte. Kommer inte närmare överhuvudtaget ju. Tack vare det här jävla fjantet så blåste min hatt upp dit. Allt det här var min jävla... Fan. Nu har jag hittat den. Jag älskar min hatt för helvete. Visst gammal. Fan, det snöar ju som fan nu. Skräk inte! Ja, Oj då. vad fan gammal. Akta! Vad ska vi göra nu då? Jag vet inte. Låt oss gå genom Norge. Det är det relevanta punkt. Och vi slipper snö. Snälla. Nej. Gandalf inte fryser ihjäl. Okej då. Kom Frodo, jag vill prata med dig. Du tror du är så jävla smart, va? Du tror du kan få oss att gå vart fan du vill. Frodo, kolla. Det är blött och hög i väggen. Det var jag min idiot. Här har du. Titta. Här är dömningen. Och det är stöd. Vad fan? Det är av sten ju. Fan. Jag trodde den skulle vara plast. Gandalf, titta. Va? Den lyser. Ja men titta. Nu ska vi se vad det står. Du måste vara helt jävla dum i huvudet om du tror du kan ta dig in här. Låter som en gåta. Ja men så här har jag sett på tv, vet du. Det är bara att trycka här, vet du. Och så sjunger man någonting. Bä, vita lamm, har du någon ull? Ja, ja. Något modernare kanske. Vill ha dig i mörkret hos mig. Tiden den stannar när vi rör vid varandra. Men för helvete, nu jävlar. Nej för fan. Jävla skita. Du är för dålig för att kasta sten. Vänta lite nu. Fattar. Det var fan skitsnack. Så om du skulle fatta det här, du är helt jävla dum i huvudet då. Ja, men det var mörkt. Där var det ju fint. Fan vad fint. Fan vad stort där. Hallå? Är det någon hemma? Nej.
Tjabbjävel. Nej, för helvete! Ja, äntligen uppe. Ja, fy fan. Nu ska vi se här. Ja. Här stannar vi och röker tobak. Dåligt. Vi måste fortsätta fort som fan. Ja, det gör vi. Vadå? Det var ju inte mitt fel. Det var inte jag ville ju inte göra det. Jag var ju lite, jag förstod ju inte. Jag visste ju inte vad som var bra. Det är tur att jag är det i alla fall. Du är snäll mot mig. Nu fortsätter vi. Åh jävlar. Jag var ännu mörkare här nere. Ja, det är bara att fortsätta antar jag. Ja, jag har ficklampan. Du har ingenting. Ja.